ska jag knäa lite så du inte ser så kort ut? Absolut, jag tänkte du skulle knäa mig. Men... Nej, nej, jag bara tänkte att du... Nej, jag gillar att vara i underläge, så det är perfekt. Okej. Okay. Hur lång är du? 1,90. Bra. Jag satte någonting i halsen, nervositeten. Du tittar på Real-TV, jag heter Bernt Herm, eller det är jag som är TV-chefen. Jag står här med Jonas Åkerlund, världens mest framgångsrika videofilmsregissör, musikvideoregissör, kan man säga så? Och långfilmsregissör snart. Ja, det kan man säga. Ja. Det lät bra i alla fall när du sa det. Vad är trenden skulle du säga i modevärlden? Jobbar du med trender? Ja, alltså jag vill ju hoppas att man skapar trender. Ja. Och inte gör trender. Nej. Och då vill man ju hoppas att man inte har så jävla bra koll, utan att det bara händer så. Ja. Så att det är väl min inställning. Ja. Men sen så försöker man väl ha lite koll så där så mycket man kan. Ja. När man är medelålders gubbe. Men... Ja. Hur gammal är du? 42? 42. Vad skulle du säga ditt bidrag till modehistorien så här långt? Är det hatten, håret, hela grejen? Just idag? Nej. Eller i livet? Ja, i livet. Vad är din grej? Jag vet inte, jag har nog kört ungefär samma grej hela livet. Jag har ungefär haft samma frissa och samma kläder ungefär hela livet. Så att jag tror att jag är ganska konsekvent. Vad kommer det bli ihågkommen för när det gäller kläder? Det vore fantastiskt om vi alla kunde röra. Jag tror faktiskt ingenting, tror jag faktiskt. Jag hoppas att jag blir ihågkommen för andra grejer. Vad ska du stå på gravstenen då för att prata om någonting roligare? Log och dog. Log och dog. Vem vill du hälsa till? Jag vill... Tusen tack. Jag vill hälsa till mina barn. Ja. Då gör jag det. Ja. Eddie, Billy, Love och Mini. Så jag var tvungen att tänka efter de hette. Ja. Hur gamla är de? Det här är en jobbig fråga. Ja, de är gamla. Ja. Och små. Ja, hela spektrat. Ja. Är det kul då? Ja. Ja. Det är kul. Du gör en Ava. Du vet vad det är, va? Nej, gör det du. Ja. Kollar jag på. Du tittar på Real-TV, heter Bernt Herm. Eller det är jag som är TV-chefen. Och nu över till studion. Jonas!